Idag släppte Wallenstam sin bokslutskommuniké för 2014 och jag sitter här med Susanne och Hans i Kopparhuset som är Wallenstams nyrenoverade fastighet på Avenyn. Vi ska fördjupa oss i lite frågeställningar med anledning av kommunikén. Och jag börjar med att vända mig till dig Hans och frågar hur du vill kommentera 2014. 2014 har ju varit ett väldigt turbulent år. Både i vår omvärld men också för Sverige. Vi ser ju till exempel att det är ingen tillväxt i Sverige överhuvudtaget i princip. Vilket har gett att räntan är ju nästan obefintlig, har nästan gått ner mot noll. Och det har ju i sin tur gjort att vi har drabbats av stora derivatförluster. Och energipriserna har ju gått ner så att det har gjort att vi har fått skriva ner på våra vindkraftverk. Men den löpande verksamheten går ju fantastiskt bra. Vår nyproduktion rullar ju precis enligt plan. Och vårt förvaltningsresultat är ju 25% bättre, vilket gläder mig oerhört. Finns det någon enskild händelse som du skulle vilja lyfta från året? Det är alltid svårt att plocka en enskild händelse, för det är ju så mycket roliga saker som händer. Men skulle det vara en enskild sak så skulle det vara när vi tecknade avtal om försäljning till AFA på Kungsholmsporten som vi gjorde precis innan jul. Den försäljningen visar ju lite granna våran organisations handlingskraft. Att få då en mark eller få möjligheten att bygga på en mark som i princip var omöjlig mitt på Kungsholmen i Essingeleden. Och sedan kunna då bygga 292 hyresrätter där under ett par års tid. Få finansiering för den våren 2009 när Lehman Brothers-krisen hade precis inträffat. Sen då har byggt den och hållit i projektet själva. Och sen haft den i förvaltning och sen nu då avyttrat den till en långsiktig, väldigt stabil hyresrättsägare. Så känns det som att vi verkligen visar organisationens skicklighet från början till slut. Susanne, Hans nämnde ju att förvaltningsresultatet stärkts kraftigt under året. Hur kommer det sig? Ja, det har ökat med 25% om man jämför med motsvarande period föregående år. Och detta trots att vi har sålt väldigt många fastigheter under året, vilket påverkar vårt förvaltningsresultat negativt. Och på grund av att vi har delvis flyttat in i vår nyproduktion, vilket skapar ett positivt förvaltningsresultat. Och ihop med att vi lyckas väl i våra hyreshöjningar i befintligt bestånd så ökar vi vårt driftnetto. Vi skapar också en högre överskottsgrad. Den uppgår nu till 72%. Och en överskottsgrad visar hur stor andel av hyresintäkterna är kvar efter vi har betalt våra driftkostnader. Och det var en ökning med 3 procentenheter om man jämför mot 2013. Vi har en hög uthyrningsgrad i vårt bestånd, 98%, där alla bostäder är fullt uthyrda. 95% på i vårt kommersiella bestånd. Och där har vi då framförallt i centrala innerstadslägen här i Göteborg. Vi har även valt att amortera mycket under 2014. Och det ihop med en låg snittränta skapar ett förbättrat finansnetto. Under året har vi också sålt mycket bostadsrätter. Kan du berätta lite mer om det? Ja, vi har ju sålt klart alla våra bostadsrätter på Grev Turegatan i Stockholm, vårt projekt är Ture 8. Vi har även påbörjat och lämnat över en hel del av lägenheterna i det första tornet Kristallen. Ett av de 2 tornen som vi har byggt nu i Sundbyberg, där vi har totalt byggt 180 lägenheter. Och det har varit väldigt populärt, så man har till och med övernattat för att kunna få komma in och titta och få köpa en lägenhet. Totalt under året har vi sålt bostadsrättsprojekt och bostadsrättsandelar med ett resultat på 260 miljoner. Hans, många av våra konkurrenter inriktar sig ju nu på förvärv av fastigheter. Hur resonerar du runt detta? Vi har ju ett massivt investeringsprogram på 2-3 miljarder per år, många år framför oss. Det gör ju att vi känner oss väldigt trygga i framtida investeringar. Samtidigt så kan det vara bra att passa på när det är sånt tryck på fastighetsmarknaden.
att få sälja vissa hus till bra priser och också kanske än mer slipa sitt fastighetsbestånd, så att vi är ju inriktade på innerstan i Göteborg när det gäller kommersiellt, och har då sålt under året sådana som ligger lite mer runt stan. Och sen när det gäller bostäder så är det ju Stockholm och Göteborg och nu också då delvis Uppsala som har börjat bygga i, som vi satsar på bostadsorter, och det är ju där tillväxten finns. Så att vi har ett massivt investeringsprogram, men det är också bra att passa på när det är bra tryck på fastighetsmarknaden att avyttra några fastigheter. Susanne, hur har det sett ut med satsningarna på nyproduktion under året? Det löper på enligt plan. Vi har totalt startat nyproduktion av 700 lägenheter under året. Så totalt per bokslutsdag hade vi 1500 lägenheter under produktion. Vi har bland annat startat 2 projekt i Uppsala. De första projekten i Uppsala på totalt 280 lägenheter. Vi har också påbörjat det 4:e och sista etappen i Kvillebäcken, Hisingen, Göteborg. Det är ett stadsutvecklingsprojekt om totalt 450 lägenheter för vår del. Vi har även påbörjat vår produktion i den förvärvade marken i Åby i Mölndal, där vi totalt ska bygga 550 lägenheter. Så totalt under året har vi investerat 2 miljarder i vår nyproduktion. Det känns ju väldigt roligt att vi har fått investerat så mycket och kommer investera så mycket i vår nyproduktion, för vi har en väldigt god värdetillväxt i vår nyproduktion som genereras av eget arbete och skickliga medarbetare. Så att det känns som en väldigt bra fokus för vår del. Hans, du nämnde ju tidigare avtalet om försäljning av Kungsholmsporten. Hur kommer det sig egentligen att vi valde att sälja den här fastigheten? Det var ju för att visa marknaden att vi kan leverera det vi säger. Alltså att i princip bygga på mark genom den egna organisationen, skapa stadsplan, skapa detaljplan, bygga en effektiv, kvalitetsfylld produktion, hyra ut lägenheterna och förvalta dem och sedan generera en affär som ger ett väldigt positivt resultat för vår del. Det är att visa marknaden att vi genom eget arbete kan generera värdetillväxt. Sen var ju köparen en fantastiskt bra och lämplig köpare, för det är ju ett unikt objekt för Wallenstam, Kungsholmsporten. Så att det känns väldigt bra att lämna stafettpinnen vidare just till AFA, som är en erkänt duglig hyresrättsägare som visar ett väldigt stort ägaransvar, så att det känns väldigt roligt. Susanne, vi har ju som mål att ha en genomsnittlig tillväxt av substansvärdet med 10% under affärsplanen, och i år så blev resultatet 3%. Ja, om man tittar till vårt löpande resultat så har vi en tillväxt där på 9%. Det som har hänt under året, precis som Hans var inne på tidigare, var att vi har undervärden i våra derivatinstrument som uppgår totalt till över 1 miljard nu per årsskiftet. Och den här miljarden kommer vi att återföra till vårt substansvärde så snart löptiden går ut på de här derivaten. Vi har också nedskrivningar då som tynger vårt substansvärde på totalt 600 miljoner då på vindkraftverk. Och man får inte glömma det att det här är ju ett långsiktigt mål, så att det är ju tänkt att det ska vara ett snitt då på 10% per år. Och så vi tar nya tag nu för 2015. Trots då de här stora investeringarna i nyproduktion så redovisar vi historiskt låga 48% som belåningsgrad. Hur kommer det sig? Ja, vi har ju amorterat väldigt mycket under det här året som vi har valt att göra på grund av att vi har haft överskott av likviditet. Vi har ju sålt en hel del fastigheter, vilket Hans nämnde innan, att vi går mot strömmen. Att det är ju rätt marknad för oss att sälja nu. Och vi fyller på vårt kapital så att vi ska kunna producera även i dåliga tider. Vi finansierar våra projekt genom dels via eget kapital men också framförallt via banklån. Men under året har vi också gått ut på företagsobligationsmarknaden där vi har tecknat nu 600 miljoner för att omfinansiera en del av de lånen vi har haft då för Svensk Naturenergi. Vi har också en del företagscertifikat. Vi har också outnyttjade krediter på cirka 1,5 miljard per årsskiftet. Så vi står finansiellt starka och har en soliditet på 41% vid årsskiftet.
Styrelsen föreslår ju i år en utdelning på 2,25. Hur ser motiveringen ut bakom det förslaget? Det känns väldigt roligt att kunna föreslå det. Om man går ett år tillbaka så var egentligen den normala utdelningen 1,25 och så gav vi en bonusutdelning på 75 öre. Så att sammanlagt var utdelningen 2 kronor förra året. Men nu normaliserar vi det och går upp ännu högre till 2,25. Och det ska spegla den framtidstron som både styrelsen och jag själv delar för Wallenstam. Vi har ett väldigt gott utgångsläge. Vi har många spännande projekt framför oss och vi har fastigheterna i rätt läge som förhoppningsvis ger en god värdetillväxt de kommande åren. Så det känns väldigt skönt och roligt att få föreslå en höjning utav den utdelningen till 2,25. Börsen har ju gått väldigt starkt under året. Hur kommenterar du Wallenstams kursutveckling? Ja, för 2014 så gick det ju väldigt bra för branschen, men också så första kvartalet under 2015, eller det har startat 2015 i samma anda. Och det var klart, om man tittar till substansvärdet som är en ögonblicksbild på de ägarna, så betalas man ju mer än substansvärdet. Men för Wallenstams del känns det motiverat, och vi också har en byggrörelse som då vi ska investera 2-3 miljarder där vi har en god värdeökning för lång tid framåt. Så att även den framtida värdetillväxten motiverar ju den högre kursen som vi har idag. Så att jag känner en stor tillfredsställelse för kommande år när det gäller investering i Wallenstam. Förra veckan möttes vi av nyheten att Riksbanken sänker räntan till minus 10 punkter. Hur kommer det att påverka Wallenstam, tror du? Det speglar ju en oro då för naturligtvis tillväxttakten i Sverige. Och inflationstrycket är ju 0. Så man gör ju vad man kan för att försöka få upp tillväxttakten och inflationen. Men för Wallenstams del, som jag sa, ligger ju på de geografiskt väldigt bra placerade orter där tillväxt sker. I Stockholm, Göteborg och nu också Uppsala. Och med kommersiella fastigheter i Göteborgs innerstad. Och våra lägenheter och bostäder överhuvudtaget på de orterna vi finns, så är ju efterfrågan oändlig. Så att för Wallenstam känns framtiden väldigt spännande. Då vill jag tacka er så mycket för den här fördjupningen i bokslutskommunikén för 2014. Tack så mycket.